God morgon och ursäkta ekot får väl säga. Idag ska vi testa Paralympics. Då undrar ni, varför i helvete ska ni göra det? Jo, vi känner att vi vill lyfta att det finns massa sporter där ute för folk med funktionsvariationer. Vi ska ju också utmana oss själva i detta och testa och se hur det är liksom. Och det första vi ska göra idag, det är simning. Och med oss har vi Kristoffer Linde. Lukas, trevligt. Tjena, hej Jonas. Tjena Kristoffer. Är det bra? Jättebra. Ja. Är det också? Du tog dig hit i snövädret. Absolut. Ja. Det är en tidig morgon. Det är den bästa stunden för simmarna. Du har tävlat du tävlar i OS. Ja, inte längre. Men jag har simmat i 2 OS. I Peking och i London. Peking var inte, eller ja, men det var inte så länge. 2018 va? 2018. Nej, det var vinter. Nu var sommar-OS var 2008. Okej. Det var ganska exakt 2 år efter min olycka. Så jag var ju tävlingssimmare innan och fortsatte med det och simmade 2 år efter min olycka i Peking. Du var tävlingssimmare innan. Och du får berätta, var det en olycka? 2006 blev överkörd av ett tåg. Gick hem själv mitt i natten. Vet inte riktigt vad som hänt. Tror att jag har ramlat på rälsen. Ni ser ärret här. Huvudet i en sten och svimmar av med benen kvar på rälsen. Och sen mitt i natten så kom ett tåg. Och så tåget tog båda benen ovan knät och vänster arm här också. Åh herregud. Vad är ditt första minne när du vaknar upp efteråt? Ja, men första minnet det är på sjukhuset på Sahlgrenska i Göteborg. Bara vaknar upp, det är helt vitt överallt och bara mamma och pappa liksom lutar sig över sängen och säger att jag var med en tågolycka. Men det är svårt så här i början när man ligger så på intensiven. Man får så mycket morfin, det är mycket intryck. Man förstår inte riktigt vad det är som har hänt förrän lite senare. Jag kollar på din Instagram. Även fast du har blivit av med ben och vänsterarm så utövar du, alltså du gör ju fan allt. Ja, men jag tycker det är kul att testa på grejer. Jag gillar också speciellt sånt som jag inte har testat innan. Se hur funkar det? Kan jag göra detta? Ja, exakt. Och oftast får man ju tänka om lite, men det går i regel alltid att hitta en lösning. Vad tycker du är roligast? Så är det simning eller har du något här? Ja, men vatten i alla fall ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Ja. Så alla typer av vattensporter tycker jag är jättekul. Det finns inga så att du kan simma med proteser, utan man simmar. När man tävlingssimmar så får man inte ha någonting. Men när jag träningssimmar så har jag en liten paddelarm som jag liksom brukar sätta fast på min arm, så får jag lite träning och det går lite fortare på... Och för att vi ska få ungefär samma förutsättningar då, tanken är att vi ska simma, vi får inte använda benen och inte vänsterarmen då. Ja, jag ska se om jag kan... Ja, men absolut. Det är möjligt. Jag ska lära er lite tips och tricks. Vi kommer sjunka, förstår du? Det kommer bli... Jag var skitbra. Jag fick bra betyg i sport på idrotten. Men du vet, jag har ena akilleshäl. Hur pratar jag? Jag är inte så jävla bra på alla sporter. Det är en sport jag är sämst på, det är just simning. För att jag aldrig kunnat, alltså jag var långsammast i hela klassen. Du har både liksom, om man kollar, här kör du i liksom benet och här har du en skruv i benet. Precis, så här har jag som en ossintegration som är inopererad in i benet. Samma sak även här på armen. Så där fäster jag dem på den skruven. Men här är mer en annan lösning. Så då har jag en sån här silikonstrumpa typ som man rullar på benet. Och sen så när jag pressar ner benet här i så passar det så perfekt så all luft åker ut i en backventil. Och sen så blir det ett undertryck som då håller fast protesen. Om du rör på skruven där i benet, känns det långt in i benet? Har du känsel här inne liksom? Nej, men om man liksom knackar med någonting, då känner jag det. Vart känner du? I bäcken typ? Alltså Nej, men i skelettet. Ja, exakt. Så... Fan vad de kan göra, du vet. Ja, det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Ja, svensk uppfinning. Så det är det. Absolut. Ja, vi är ombytta och klara. Och vi tänkte börja med att gå igenom lite tekniker för hur man ska simma på bäst sätt. Det viktigaste när man kommer ner i vattnet är att man hittar balansen. Att man inte sjunker utan att man har en stabilitet i vattnet så man känner att man varken faller åt något håll utan att man är bekväm där man är. Det är steg 1 skulle jag säga. Och sen när man har det, då kan man börja lägga på lite armtag och sen lite bentag. Och sen sist, det vi går igenom sist skulle jag säga, det är andningen. Det är sista steget. Så här är ju då min paddelarm. Så som jag sa, med min ossintegration så kan jag bara sätta på med den och sen så bara stänger så får jag en liten paddel. Så jag kan simma även med den armen. Får man ha den på tävling, sa du? Nej, på simtävlingar får man inte ha några hjälpmedel alls, utan bara precis som man är. Det är knappt man får ha badbyxor på sig liksom.
Ja, det var fint. Ni får kommentera vem som har snyggast. Ja. Hur ska vi göra nu då? Ska vi koppla bort båda benen? De kan vi korsa så här och så får man inte använda dem. Och så håller ni dem still bara och så försöker ni jobba med bålen för att liksom lyfta benen så att de är uppe vid vattenytan. Och så försöker ni lyfta dem så att ni flyter. Jag tänker andningen är ganska viktig. Annars sjunker man ju liksom. Du vet. Är du med nu då? Ja. Snabbast jag kan. Men jag känner så här, det mest naturliga för mig hade varit att simma på rygg typ. Ja. Alltså ryggsim. Ja. Men då gör du samma sak. Då lägger du dig på rygg. Ja. Den armen du inte simmar med håller du sträckt rakt framåt. Och sen så den andra vevar du på med så du får lite fart. Och försöker trycka med bålen upp. Nej, det går ju inte. Jag ser man ju bara Men, wow! Det här är skitbra. Nu är det tävling. Oss tre emellan. Jag och Lukas får inte använda våran vänsterarm. Benen korsas. Så är det först till andra sidan som gäller. Då kör vi först till andra sidan. Vi kommer tillbaka. Jag tror inte vi kommer till andra sidan. Är ni redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Bra Jonas. Hur går det Lukas? Nej. Hur går det Lukas? Nej, jag kommer fan ingenstans. Nej, det går inte. Nej, jag är helt slut alltså. Okej, lite till. Men du, vilken jävla träning. Har du gett upp? Vad sa du? Ja, du gett upp. Ja, men jag har ju redan förlorat. Nej. Jag kan inte simma. Jag kan fan inte simma. Lyckas jag med Paralympics. Jag för fan, jag är rädd. Jag har ju förlorat. Ja, men jag Känner, alltså vad det känns i, alltså det höger. Det är helt, man är helt... Ja, mjölksyran sprutar snabbt. Skämtar du eller? Det var mycket svårare än vad jag trodde det skulle vara. Ja, man sjunker ju hela kroppen och när hela kroppen, du vet, alltså det tar ju så mycket syra av kroppen från att bara hålla kroppen uppe liksom. Precis, så man kämpar på och då börjar mjölksyran och spruta och man tar i hårdare och hårdare och det blir bara värre och värre. Vet du vad jag kände när jag hoppade i dyket i början när vi körde? Så fick jag en kallsut. Ja. Det är inte nice. Nej, det är inte gött. Och där kände jag att där tappade jag lite mot er. Annars hade du vunnit. Ja, det är verkligen imponerande att se dig alltså. Satan vad snabb du är. Men finns det olika kategorier när man tävlar i paralympisk simning? Typ om man har ett ben eller om man har en annan? Eller? Precis, det finns massa olika. Men i regel så är det 10 olika funktionsklasser. Ja, men tänk boxning eller brottning, det är viktklasser. Just det. Men här är det liksom i funktionsnivå istället. Det är en jättebra förklaring. Men Kristoffer Linde, man kan följa dig på Instagram, den finns här. Och sen hade du också ett företag, det kan vi lägga i beskrivningen också. Ja, men jättegärna. Ja. Vad sysslar ni med? Vi utvecklar nya protesprodukter som gör det enklare med protes. Ja. Livet enklare. En stor applåd Kristoffer och tack för att du var med. Ja. Tack själva. Kul, bra simmat allihopa. Ja. Så! Nu står vi här med Felix. Ja. Tjena. Tjena. Är det bra? Ja, det är bra. Det är bra med dig. Ja. Vi är i Alingsås och på föreningen... Jag står här i Borås på föreningen. Vi är i föreningen Alingsås tennisklubb. Och idag ska du lära oss hur man spelar rullstolstennis. Ja. Hur funkar det egentligen? Nej, det är inte så mycket skillnader från vanlig tennis. Det enda är att vi får ta den på 2 studs. Ja, det är den andra regeln vi har. Men Felix, du sitter nu, det är någon slags rallystol? Ja, det är en sportstol. Sportstol. Och den här är gjord för tennis. Just precis tennis.
Ja, men du tänker med de bollarna? Nej, den har jag på själv, men också den andra som ni ska testa, den är lite mer för alla sporter. Den här det är en kille uppe i Stockholm som bygger de här. Vad får den att bli bra för tennis? Ja, men det är mer snällare däck på den här, större däck också. Så det går lättare snabbt att svänga. Tävlar du i det där? Ja, i helgen var jag SM och tog ett silver i dubbel. Nej, det är helt otroligt. Det var kul. I dubbel? Ja, i dubbel, ja. Grattis! Ja, tack. Fan vad kul! Oss och för tittarna, är du född med den här skadan? Ja, jag är född med en skada. Den heter spastisk parapares. Nästan förklarar den som att det är CP fast bara i benen och ingenting i överkroppen. Okay. Men har du, och det går inte att stå på dem? Ja, lite grann. Okay. Jag kan ta några steg. Ja, exakt. Men det är skönare med rullstol. Ja, såklart. Ja, men fan, det här ska bli superhäftigt. Ja. Jag är taggad på det. Jag är taggad på allt du ska göra, men det här ska bli skitkul. Vem av oss ska börja då? Eller det får ni bestämma själva. Ja, men en klassiker, upp eller ner? Ja, exakt. W eller W. Ja. Det blir en. Du börjar kring. Ja, men det blir ju W. Ja, nej, det blir jag som börjar då. Det blir W upp och ner. Ska du sätta det här i? Så ska vi sätta fast det också. Man kan ramla, men det är inte så stor chans för det. Okej, ja, det är klart. Det blir så, ja. Precis. Ja. Det var på inbollningen på SM-finalen. Det här drog jag upp på SM. Så på inbollningen på SM-finalen, det sved inte så mycket. Kolla ner på min linda, då var den full med blod på inbollningen. Men och handskar har man inte? Alltså, eftersom jag vill satsa på den här idrotten, då är det bättre att bygga upp valkar i min ålder redan nu än att börja med handskar. Vad är ditt mål med det här? Det är Paralympic 2032. Får vi hänga med då? Det måste finnas någon bra tävling innan dess. Det är 10 år kvar. Ja, det är Los Angeles 2028 också som är Paralympic. Men det är lite tidigt. Om vi håller på om 10 år, då åker vi med. Vi måste ju stämpla det här avsnittet. Alltså kommentera. Om det är 2032 nu, kommentera nu. Felix King. Ska vi testa bollar lite först då? Yes. Ja. Du ser bollen så och säger bara, just det, jag måste rulla. Nej, shit, det var hjärnsläpp där. Ska vi köra? Ja. Det var fan! Det var nära. En gång till. Ja, alltså jag vill så mycket, kanske lite. Nej, Felix. Alltså det här är helt omöjligt alltså. Men tänk att du startar, typ när jag drar upp bollen, startar direkt. Ja, exakt. För att när jag ser vilket håll den går åt. Ja, men oftast kan du se det på min sving också. Ja, just det. Att antingen kommer den gå där eller där. Ja. Så antingen kan du liksom vara här ute redan, men tänk, ligg långt bak. När jag startar, bara ligg så här. Lite så, kolla på bollen, vänd om. Kolla på bollen, vänd om. Ja. Och så till sist kommer den komma. Ja, det är bra Felix. Lycka till. Ja, det är bra Felix. Försök ligga långt ut. Sen är det svårt för dig, men försök att komma fram och ta den på en studs. Ja, okej. För då har du farten uppe redan. Väntar du på 2, då blir du långsam i stolen. Och det vill du inte bli. Jag fattar. Så hellre lite längre fram då än längre bak. Exakt. Ja. Nej! Ja, men nu börjar jag känna att jag får in liksom knycken lite. Kanon. Jag är van med paddel, vet, inte så stora banor. Nej. Nej, det är imponerande alltså. Men nu är det din tur. Du slår en riktigt lång boll. Ja. Där kommer jag. Backhand. Ja. Oj, kolla på den vändningen. Nu är det nätboll. Rätt fram. Ja, då gäller det ju att vara riktigt snabb så. Ja. Lägga Nätrullare. den så. Sen vända fram. Jävlar ja. Du, accelerationen ser man ju att, ja, den har du. När jag väl får upp farten, ja, går det rätt snabbt. Ja. Men det går inte snabbt upp dit. Yes, är du med? Yes. Varför rör jag inte på mig? Ja.
Servus! Snyggt! Ja, men stort tack för att vi fick komma och testa detta. Det har varit jättespännande. Och jag kände att det var väldigt roligt, men skitsvårt alltså. Tennis är ju en av de svåraste bollsporterna som det är. Kung Felix, tack så jättemycket. Ja, tack själva. Tack för att du fick komma. Tack själva. Den här grenen, det är goalball. Och vi har med oss Felix, Jakob, Elsa och Hugo. Exakt. Hela ligan. Ja, stora applåd för er för att ni ställer upp. Ni vann ju... Nej, förlåt. Silver. Ni kom 2 i SM. Nästan SM. Nästan, va? Tack för remindern. Och ni mötte Hammarby, eller hur? Stämmer. Hur känns det att förlora mot ett Stockholmslag? För jävligt i kan ungefär. Ska vi komma överens om att vi säger fuck Hammarby? Det gör vi. Så vi gör det på 3. Ja, det kan vi göra. 1, 2, 3. Fuck Hammarby! Kan ni förklara för oss som inte har alls koll hur den här sporten går till? Absolut. Kan börja liksom med försvaret. Man har ju 3 stycken spelare som sitter på varje sida. Här på marken har vi ju taktila linjer som man kan känna. De är positionerna man spelar på. Det här är strecket för vänsterbacken. Här har vi ett streck för centern. Det här lilla som sticker ut här nere. Och sen har vi ett identiskt backstreck där på högersidan. Ta och sätt er en person var på de andra positionerna. Så sitter vi ju så här. Och när bollen kommer rullandes tar vi ju alla och glider ut så. Ja, blir så stora som möjligt och täcker så stor yta som möjligt. Man har ju på sig sån här ögonbindel. Så även om man inte har synfel så kan man utöva den här sporten. Exakt. Det är bara det att man måste ha en viss grad synfel för att kunna spela SM till exempel. För att kunna tävla på de högsta nivåerna, åtminstone i Sverige, så måste man ha en licens och se under 10%. Vilka av er här får spela på den nivån? Och vad är synfelet? Hur många procent? Gud. Jag ser 2% på detta ögat och så är jag blind på detta. Okay. Så inga höjda siffror. Och gränsen går vid 10%. Skulle någon av er vilja visa ett kast kanske? Så hur det kan se ut? Kan inte du ställa i mål? Jo, absolut. Det är klart jag kan göra det. Men du måste ju nudda marken också. Jag måste nudda, och det är innan detta röda strecket. Innan det röda. Annars blir det straff. Ja. Och då får du skydda målet helt ensam. Läskigt, Jonas. Ja, men ska jag ligga där med den här? Alltså jag är ju bollrädd liksom. Innan vi kör, det känns tryggast för mig också. Om du bara får... Fan, och Felix kan bara dra ett skott på dig. Ja, visst. Yes! Försöker ribba och ut! Nej, det var mål! Vad fan! Nej, det var mål! Helvete, jag trodde du räddade den. Nej. Jag blir asglad. Det var bra taktik. Vända det om. Ja, men jag tänkte det kommer en boll asnabbt. Den slår hårt. Alltså. Det ska vi göra. Grejen är ju så här nu att vi kommer inte köra riktigt samma upplägg. Det är ju jag och Jonas mot er. Så ska vi tävla. Så det kommer inte vara 3 målet utan nu kör vi 2. Jonas, kom igen! Fan, det luktar choklad, känner du det? Ja, men tänk inte på det nu. Upp med dig. Nej, men man ska sitta. Ja, nej, men kom igen nu, tagga. Kom igen. Ja, vi är redo. Får vi börja kasta? Lukas, jag kommer kasta in bollen till dig. Japp. Fy fan, man skulle ha haft munskydd, vet du. Ja, jag kastar om den. Lukas, jag kommer att ge den till dig. Alltså, det är inte lätt. Ställ upp så har du ribban alldeles bakom dig. Där. Får du bollen av mig här? Ja. Yes, jag med. Jonas, Vänta, var det mittpunkt? Mittpunkt. Ska jag ge det mittpunkt? Vänta då. Knacka lite i golvet. Här. Nej, vänta för fan. Jag ligger ju här nu. Ja, men tillbaka då. Jonas, jag tänker det är så vi ska jobba. Nej, det ska vi inte. Vet du vad du ska göra? Nej. Känn vart ribban är. Inte utan ribban. Ja, men Jonas, jag står ju och håller på ribban. Ja, exakt. Då vet du vart du är. Ja. Så, nu skjuter jag. Ja. Yes! Yes! Du skämtar! Jag hörde att han kom, jag bara kickade. Jag kommer från höger. Är du med? Jag distraherar dem.
Är mål? Mål över! Hur fan? Den studsar... 2-0. Ni är inte jättenära grabbar. Ni räddar ju framåt som är stängt framåt. Niklas! Ha? Så? Alltså inte längs med? Skämtar du? Men Jonas, vad fan, målet är ju här borta. Jonas! Ja, jag är här i målet. Ja, jag får bollen då. Lukas? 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 Ja. På 3 vill jag ha ett JLC. Är du med? 1, 2, 3. JLC! Är du här någonstans? Täcker du din sida, Jonas? Ja, eller jag tror det. Alla skott har varit på vänstersidan och de har gått in. Nej du. Jo. Nej. Arvid, visst var det några som gick in på Lukas sida? Det var ganska jämnt fördelat, hörni. Det är väldigt tufft tror jag faktiskt med att försöka täcka hela planen. Ja, det är svårt va? Det hade varit snällare att ha den där bortdragna så att ni hade 2/3 liksom. Men ni gör det bra liksom. Fast ska vi köra 3-3 då? Nej, vet du vad vi gör? Sätt upp en till GoPro. Har vi stativ med oss? Nej, det har vi inte. Vi fixar ett stativ. Niklas hoppar in. Så gör vi. Niklas, kom igen. Ja, kom igen. JLC kommer börja med bollen. Niklas, får han med här. Niklas? Niklas? Den är bra! Räddar ni? Är det knockout? Bra Niklas! Jag fick den! Bra! Kom igen Jonas. Nej! Fuck! Uff, du det där. Var det Felix eller? Fy fan. Jag tror det var mitt fel. Fan, du vet, nu börjar man fatta, nu börjar man lära sig vart den, alltså höra vart den går. Va? Vad hände? Vem var det som kastade? Hugo. Rätt på det benet. Åh, det är bra. Hur mår du gubben? Satan vad han smalt till alltså. Jäklar. Nej, det gick bra. Det tog lite på axeln, men fan vad tog det benet. Grabbar, gå bak till ribban. Gå bak till ribban. Och så gå till mitten. Kom, vi ska ha jag ska ha ett motivation talk, tänkte jag. Yes. Är ni med? Ja. Cheers for love. Cheers for honor. If you can't come inner, come honor. Okej, let's go. Come honor. Jag sa på henne. Ja, kör vi. Tänk på det nu Lukas när du skjuter då. Grabbar! Fan vad bra du är Lukas! Bra! Ja, det var fin. Fan vad... Det kändes bra. Vad är det Niklas? Jag är här vid målet. Här vid målet här. Så jävla gött. Så jävla gött. Räddar du? Bra Niklas! Spelar guldboll med boysen! Det lät bra! Lite med höger nu då. Kom igen Jonas. Ja, fan vad nära det är. Är du där? Vad fan? Varför är jag så nära?
Vad är den? Ja, det är bra. Vet ni vad? Man blir ändå... mer självsäker. Nej, men jag är fan svettig alltså. Ja, jag med. Det är en intensiv sport. Ja, det kändes som jag mest låg ner typ, men det var fan jobbigt. Vad tyckte ni? Får vi godkänt? Självklart. Öste till och med in ett mål. Ja, det var Lukas förtjänt. Det var faktiskt... Ja, det var bra. Nej, men gänget, stort tack för att vi fick vara med och spela. Det var läskigt alltså. Det var riktigt läskigt. Till en början. Och bara sprida ut sig och ta en boll. Men det är ju det, ja, exakt. Man vet ju aldrig vart han hamnar. Nej. Ja, nästa tävling vi ska göra är rullstolsrugby. Ja, sista grenen. Ja, vi är så. Så där då, vi ska testa rullstolsrugby och vi är här med Gothenburg Lions och Cecilia, du är tränare. Nej. Varför blev det fel? Jonas, du måste informera mig om sånt där. Rullstolsrugby då. Det här är ju några helt nya stolar som vi inte har sett innan. Det ser ut som Mad Max stolar. Ja, men det måste man väl ha för att sett Felix, som ni känner igen från tennisen, har ju krockat en hel del med Kapten Krok. A.k.a. Bertilsson. Så att det här behövs har vi sett. Det är ju en väldigt fysisk sport om man förstår det. Både fysiskt men också att man verkligen behöver tänka smart. Alltså väldigt mycket strategi. Det är inte alltid liksom, just snabbhet och styrka är det som gör att man vinner. Ska vi dra igenom lite basics. Under en match så kör man alltid 4 mot 4 som har lite olika roller. Man brukar prata om lågpoängare och högpoängare. Så lågpoängare är oftast de som har en sån här krok som vi pratade om innan. Kapten Krok, ja. Den är till för att hooka tag i andras rullstolar. Precis. Tar det lite kortfattat så kan man säga att varje spelare klassas och får en poäng utifrån funktion. Lägre funktion om man till exempel inte har så mycket styrka eller lite sämre koordination eller liknande i överkropp. Får man en låg poäng. Har man mer funktion så får man en hög poäng. Och sen får man då bara ha ett visst antal poäng på plan. Det spelet går ut på är att göra mål. Och göra mål gör man genom att ha kontroll över bollen och köra över mållinjen. Målet liksom mellan konerna. Man kör över den blåa linjen i det här fallet och ha kontroll över bollen. Bollen kan ligga här, man kan ha den här, man kan till och med vara här. Men man måste liksom ha koll. Du får inte lägga den här. Jo, där kan den vara. Jag kan skydda den till och med. Men hur är jag då? Säg att jag kan ju inte ta bollen från dig om du har den så liksom. Nej, det är exakt så det. Så här. Precis, men du får inte nudda mig. Man får hålla i bollen, precis så som du visar. Som sagt, ha den var man vill egentligen. Men det enda är att man måste antingen studsa eller passa inom 10 sekunder. Alltså du kan köra runt så här och så kanske du kör in i mig. Och så var du lite i vägen och så nu vet jag inte vad jag ska göra. Då kan jag bara ta upp den och så är det 10 sekunder till. Jaha. Det vi säger nu då, vi har lite taktiksnack här och Felix han är en giftig spelare. Så det krävs 2 för att ta honom. On 3, wow. 1, 2, 3, wow! Kom on guys. Nu blir jag nervös alltså. Kommer vi bli slaktade? Ja. Nej men vad säger hon? Vi kommer bli slaktade, säger vad fan. Åh i helvete. Okej. Men du kastar ju åt det hållet. Vad fan gör ni nu? Varför gör ni så? Kör! Jag finns! Katt! Bra Lukas! Jag finns här bakom dig! Bakom! Nej men Jonas! Kör! Åh jävlar! Vad det smällde! Ni skojar! Herregud! Alltså ärligt talat. Det här var jobbigt. Andy, on 3. Are you ready, Andy? Let's go! Kom igen, Jonas! Där var du ute. Du får inte köra runt. Du måste köra in. Men du bestämmer inte över mig. Nej! Bra, Lucke! Foul! Han nuddade mitt knä. Det gjorde du. Du nuddade knä. Felix nuddade knä. 2 mot 1. Jo. Foul! Solklar. Han tog mig här. Ja, jag såg det. Felix höll på att ta mellan benen. Det är inte okej, Felix. Jonas! Kasta! Bra! Nej. Lukas! Fan vad kul. Ja, det är match. Kör Jonas!
Jajamän! Såja! Såja! Så jävla gött! Jonas! Ja? Kram! Kram! Du är så snabb. Off! Nej, vilken bra pass! Taktiksnack. We need some strategy talks. I think we got a lot of problems, and the main problems are Jonas here. Yes. That you need to be more in the defense. Yeah. And we are pretty offense players, you know. So to get it in there. No, but I think Captain Krok and Felix is the main problem. They are too fast and too strong. For Felix, let's do a switch. It'll be me and one of you. Yes. Okay, come on guys! Yes! Ja! Bra Lukas! Åh jävlar! Andy. Bra! Snyggt! Bra Andy! Andy, I'm free here! Andy! Bra Lukas! Lukas! Yes! Kör! Ja, Andy! Hey! Perfect! Good Andy! Niklas, vi har pratat om en mördartaktik. Nu ska vi se, Jonas gick på. Up, go long. Nej, sorry. Da! Bra Jonas! Okej, vi gör så här nu. Det är så jäkla jämnt. Sista målet vinner. Ja, så är det. Så kör vi. Och kan du ge mig lite space här nu? Du är det timeout för fan. Nu får du ge dig. Andy! Bra Andy! Kör! Bra Jonas! Jag kommer! Ja! Nej! Lukas! Blocka Jonas! You are a loser. Ah! Fan! Ja, bra spelat. Alltså du Niklas, mina axlar nu. De blöder alltså. Bra spelat. Bra Felix. Bra kört Jonas. Vet ni vad, gänget? Stort tack för att vi fick komma och testa det här. Ja, det här var helt otroligt. Fan, allting har varit speciellt idag, men det här var nog det jag tyckte var roligast. Ja, verkligen. Och jobbigast. Och jobbigast. Men vill ni också testa det här så har vi en länk i beskrivningen. Och då kan man gå med i ert lag kanske om man vill. Och prova på lite. Tack för att ni har tittat. Syns nästa vecka. Ha det bra. Hej då.